Hej och välkommen till en helt ny video på Emil Appleman. Idag tänkte jag berätta lite om förändringar jag kan göra med mitt lag och sånt. Så vi börjar direkt. Det här är mitt lag för tillfället. Alltså det är väl helt okej. Med två hade jag i klubben bara för att jag skulle göra en spelare. Jag kan göra sen, de ska sälja. Jag skickar en transferlistan. Och han choppar mot in där på bänken använder jag för att göra en SBC. Det vill säga till en footswap-deal-grej. Som du ser här så har jag Brandt på forward. Men ingen mer. Alltså, eller Brandt är ingen forward egentligen. Jag ska veta att det är så att Bailey som är vänsterytter kör jag som forward i en game. Och så använder jag Brandt som vänsterkom. Högerkom, Belarabi. Eller hon brukar byta ut mot någon. På. Och så använder jag Torrey och Foden i mitten. Och så använder de här två som CDMs. Och det jag tänkte göra snart är att förbättra mitt lag med en helt ny spelare. Det är Manias Player of the Month. Och en del tycker att man, ja, jag vill göra den. Men en del tycker att man ska göra, alltså, inte ska göra den för att det kommer till inte season. Men Manias team of the season, om du menar så, kostar mycket mer. Alltså den skulle kosta säkert upp en mille, kanske 800k. Och det känner inte jag är värt utan en Player of the Month. Jättebra kort. Får skill moves och finter. Kan jag säkert få. Alltså jag kan säkert få ner mané och sånt. Så det är inget problem. Och vi får se om jag har råd. Men jag kommer nog ha råd. Och. Ja. Men vi får se om jag har råd. Och. Men det, om jag inte får det skulle jag kunna lägga in Mata. Mata är på bänken och bara skräpar. Jag kommer testa en Rivals nu. Bara för att se hur han är. Men om jag inte kan, om han inte är bra nu. Eller jag använder honom, om han inte är bra så kommer jag lägga in honom. Men jag känner lite surt, men ja, jag får se. Foden skulle jag egentligen kunna lägga in, men han är ordinarie i mitt lag. Plus jag känner att jag vill ha honom i laget. Även fast han kanske, Foden missar lite mycket. Men jag gillar honom om han är future star. Och Mata, jag får se. Sen Torreira kommer jag aldrig lämna in en SBC. Ja, men den jag spelat mest matcher med, 451 matcher. Och Ramsey gjorde jag för kanske, ja i torsdags gjorde jag honom. En riktigt fin spelare. Även om The Weeknd liksom ser igen, funkade väldigt bra. Ångrar verkligen inte att jag gjorde SBC. Jag gjorde honom för att han är en Arsenal-grabb. Och det jag också skulle kunna göra sen är att alltså inte använda check för att alltså han är lite skakig och det finns bättre mot det. Jag tycker att han kan vara lite dålig ibland. Så jag vill gärna alltså, skulle kunna ersätta honom. Jag får coins så kan jag skaffa Varan, check. Det vill säga Courtois, Halenka i med company. Och så kör vi och så bygger vi ihop det kanske med en ikon eller någonting. Så ja, skriv gärna vad ni tycker om hur jag ska göra. Med laget. Och sen ska jag gå in och visa en till grej på SBC. Och just det, på Mané skulle jag kunna lämna in också den här. Med Pukki och Collins. Collins är klar med Pukki och ska börja med idag. Så. Ja. Vi kan gå in på. Nej, vi kan in på draft. Vi går in på truppbygger utmaningar. Eller SBC som det heter egentligen. Och så går vi in till mina tre ikon. Den här. Hernandez och Kluivert tänkte jag. Någon av dem tycker jag spara till. Vi går in och börjar på Kluivert. På Kluivert behöver man lämna in en ikon. Men det kommer jag säkert få en från Base Icons. Alltså de här SBC-erna. Och då så kan jag, då kostar det ungefär 700k. Jag kan säkert få ner till 600k, 500k, 400k, vem vet. Ja. Och det som är, Lucien Anders är en SBC mindre för att behöver man inte lägga in en ikon. Men det är informed i den. Vilket gör att den blir billig eller dyr. Så ja. Och det som talar, Lucien Anders är egentligen bättre kort. Och jag, alltså, om man räcker ihop alla stats som har på kortet så har Hernandez och Kluivert exakt lika många. Men sådana här in-game stats där så har Hernandez bättre. Och alltså, man blir ju sugen på Hernandez med även Kluivert. Jag har mött Kluivert väldigt mycket och han verkar riktigt bra. Så. Ja. Men ja. Sen finns det ju, sen har jag lagt till några andra lite billiga här. Pires. Men jag kommer inte göra Pires. Jag vill hellre om man är. Bara kolla hur hög truppen behöver vara. Okej, det är ändå 86 truppen. Jag kommer inte göra Pires. Jag kan ta bort honom. Alltså, jag lagt till Bergkamp här. Men jag kommer inte göra honom. Men vi har en 88 trupp. Jag tycker vi tar bort honom, tror jag. Det är liksom.
Jag vill gärna ha en dek och lägga till bara för jag använder lånekort. Det var riktigt bra kort tyckte jag, eller ganska bra. Men ja, han är nog inte riktigt värt det. Jag skulle tro att Hernandez är den jag helst vill ha här, men vi får se. Dessa J skulle vara riktigt fina att ha. Men det är en 88 betyg och egentligen skulle jag inte ha 88 betyg här att göra. Men, eftersom att det säger så bra. Men jag hoppas att jag kan, ja vi får se. Och en annan fördel med Klyvert är att man får en 100 kopack i från den här. Man får 100 kopack, vänta det är väl 100 kopack va? Ja, man får 100 kopack. Och så får man ändå, alltså man får ändå 55-50 kopack. Så det är ändå, man får bra packs i. Jag ska bara kolla hur vi ser någon det. Så jag tror det är samma pack som utom ikonen. Jep, det är 50 kopack och 55 kopack. Så vi får se, man får ju också ett 45 kopack. Alltså det är ändå, men ja, skriv vad ni tycker vad jag ska göra med mina laggrejer. Alltså, skriv gärna vad ni tycker jag ska göra, vilka jag ska köpa, vad jag ska spara till. Om ni har någon billig ikon som är bra jag kan göra. Skriv något sånt. Och ja, vad jag kan göra med mitt lag. Så ses vi när vi ses.